För att kunna bjuda in andra till dina egna Zoom-möten så behöver du ha ett eget Zoom-konto. Och innan du gör det så rekommenderar jag dig att du laddar ner själva programmet Zoom till din dator först. Det finns en separat film för det. Observera att du inte behöver ett eget konto för att ansluta till någon annans möte. Det enda du behöver då är att du har laddat ner programmet till din dator. Och sen så behöver du en länk till den personens möte som du ska ansluta till. Men jag vill ha ett eget konto. Så därför gör jag så att jag går till mitt lärosätes hemsida för Zoom. Och det ser ut som följer hkr-se.zoom.us. Och detta är då för studenter och anställda på Högskolan Kristianstad. Om man vill köra egna möten. Om du tillhör ett annat lärosäte så finns det en specifik adress för dig. Så den behöver du kolla upp. Jag klickar på Sign in. Jag fyller i mina uppgifter och mitt lösenord och loggar in. Jag accepterar cookies. Och nu har det skapats ett konto till dig och då kan du klicka på Host a meeting och så klickar du på Öppna Zoom meetings. Och då startar programmet. Här kan du klicka på Join with computer audio. Så är du igång. Om du vill veta länken till det mötesrummet du precis har öppnat så klickar du på den gröna skölden. Och då får du länken till ditt rum.